Kanske ska sänka lite musiken också. Tjena, god morgon på er. God morgon. Hej, vad roligt att det är så många som är här på streamen. God morgon. Ni ska få följa med mig nu. Eller, ni ska få sitta med mig när jag äter frukost. Jag bara hunnit gjort te. Jag har beställt en macka från Tommy. När gick ni upp i morse? Det här hade varit roligt att veta. Du är bäst, tack så mycket Hanna. Ska vi se, jag håller på med ett nytt program. Jag är lite ovan än så länge. Men jag tror att du... Vi ska se. Åh, vi är 550 stycken inne. Det är helt sjukt. Oj, just det, jag ska ju sätta på mig den här. Officiellt så är de här tillbaka i lager igen, mina bucketheads. De har varit slut jättelänge. Så himla kul att de är officiellt tillbaka igen. Jag ska göra så här. Vem kan joina mig? Alla. Jag är faktiskt just nu som ni ser inne i Adopt Me faktiskt. Jag ser en välkänt ansikte här inne. Nu ska vi se. Just det. Så. Jag är inte riktigt van med min nya hotkeys. Kan jag få ett djur? Jag är nu i Adopt Me. Ja! Så här är det. Vi ska spela lite massa roliga olika saker. Och jag tänkte jag skulle ge er idag en massa roliga challenge. Om ni klarar de här challengerna, då kommer jag ge ett djur till er. Ni som är inne. Åh oh, nej, kolla min Mare Horse är jättesjuk. Alltså gud, den här kråkan var ju så söt. Jag ska göra sådär så att alla kommer in. Jag tror att jag stängde så att ingen kunde komma in i mitt hus under tiden jag var borta. Men gud, stackarn. Det hade varit bra om jag kunde försöka levla upp och få ett djur som är max level. Jag önskar jag hade ett neon pet, eller jag har väl det, men jag önskar jag kunde ha tiden att uppgradera så att det blir ett neon pet. Ah. Ja, det var några som hade gått upp 8 idag. Jag gick upp 7:30. Så att, men jag är fortfarande trött. Jag har inte vaknat än riktigt. Är ni morgonpigga eller är ni kvällspigga, kallas det så? Morgontrötta eller morgonpigga? Skriv det i kommentarsfältet. Jag tänker så här, vi springer ner mot stan. Nej. Ni som är här inne, nu ska vi se, jag ska välja en person här. Jag tar dig, Emma. Emma, om du klarar att hoppa upp till trampolinen här uppe. Om ni klarar det. Och inte ramla ner, bara på ett försök har du. Då får du ett pet. Jag ska inte säga vilket det är, men det är bara att köra. Det är bara att köra. Jag är sjuk. Krya på dig Elvira. Alla ni andra som är sjuka. Krya på er. Shit vad många har fina djur här. Okej, det verkar som att Emma... Vänta, vad är Emma? Där uppe är hon. Jag såg att hennes djur, jag tror hennes djur ramlade ner där, men jag vet inte. Nu ska vi se, hon hoppar. Hon är väldigt, väldigt koncentrerad. Hon klarar det! Oh my god, hon klarar det hörni! Emma klarar det. Och vi ska försöka hitta någonting, något bra pet till henne. jag undrar vad Emma skulle vilja ha för någonting. Jag tror faktiskt att vi ska ge... ett bit, Emma. Nu ska vi se. Där är hon. Och då ska vi se. Vi ska ge item. Jag tror att vi kan ge så här från backpack. Och då så tar vi det här bit. Jajamän. Så! Nu har Emma fått det här bit. Så roligt. Jag tänker att vi går in någon annanstans.
Och så får vi se vad vi kan hitta för någonting spännande challenge. Har ni några bra challenge kanske? Får ni gärna kommentera ner i kommentarsfältet om ni har några smarta challenge som vi kan ge ni som är inne här i Adopt Me. Under tiden också så vill jag också kolla runt lite vad som har hänt i Adopt Me, för det har hänt en massa roliga saker. Och jag vill gärna se runt vad som har hänt. Jag undrar om vi ska ta... Jag vill åka på någonting, jag kommer åka på den här. Åh, okej, det börjar bli lite trångt. Hej, vänta, Mumbi är här. Vänta, ni ser inte honom. Mumbi, du får titta fram lite till. Ingen ser dig. Ja, där ser ni Mumbi. Hej Mumbi! Du får säga hej till Mumbi. Vill du ge mig en macka kanske? Okej, ja. Har du en macka? Jag har ingen. Men du får ju göra en macka, jag är jättehungrig nu. Gör det, okej? Ja, men behälsa tillbaka till alla er som skriver. Kan du rensa servern? Nej, det kan jag tyvärr inte, eftersom att det här är en öppen server. Jag har ingen privat server. Jag vet inte ens om man kan göra en privat server på Adopt Me. Här för mig att det är restriktioner på det. Jag vet faktiskt inte. Jag är på en random server. Jag älskar det här att jag kan sitta här och prata, så ser ni också när jag spelar lite. Det är så himla kul. Då ska vi se. Vi byter scen så ni får se lite mer. Sådär. Så himla roligt att du är så många inne. Jätteroligt. Då har ni några planer för helgen? Det här är ju en grej som är den nya grejen. Det finns flera nya grejer som har hänt i Adopt Me. Och jag vill gärna gå runt och kika på det under tiden vi spelar lite. Och jag vet inte riktigt exakt vad det här är för någon djur. Men jag tror att det är någon vattenlevande djur. Axolot heter det tydligen. Och vad kostar den? Okej, den kostar 300 rub. Vänta, 300 kostar den för unlocka. Det hade ju varit coolt. Du vet ju att vi samlar ju faktiskt på djur. Eller nej, kostar den 300 Robux? Ooh, det var ju en annan grej. Vi får se om vi tar den lite senare. Nu tänker jag att vi ska hitta på en ny challenge. Hej allihopa, ni som joinar nu här också. Det är jättemånga som joinar nu här efterhand. Välkommen in till streamen, vi har precis startat och vi har ett väldigt, väldigt härligt häng på gång. Jag ska försöka komma på en challenge. Jag undrar om man kan göra någon challenge med den här gungan. Vi ska se här om vi kan göra en challenge. Nu är någon här igen. Vi ska se här. Ja. Nu är Mumbi här igen. Kom då, får jag macka? Tack. Du har inte förgiftat den här med någonting va? Mumbi han är ju inte den bästa på att laga mat. Men en macka borde han väl klara. Ja, hejdå. Jag har beställt en tumbrer. Vad heter det? Tumbrerulle. Nej, det är inte tumbrerulle. En sån här platt macka med smör bara. Jo. Jag tänkte jag ville testa ut en challenge. Vi får se om... Oj, vad har jag fått för någonting? What? Oh my god! Okej, ni behöver inte ge mig saker, jag ska ändra det. Ni behöver absolut inte ge mig någonting. Vi ska se, music off. Där. Då ska vi se. Nej, jag tänkte med den här
gungan så tänkte jag om man skulle kunna göra en challenge. Tjej, det är bara en gunga. Alla kommer vara på den på en gång. Hur ska jag se här om det här går att göra någon challenge? Ja, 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 ja. Nu vet jag. Oh! Okej. Okay. Vilket hopp det där var. Nu vet jag precis. Vem ska vi peka ut? Vem utav er ska vi peka ut? Vi ska ta... Vi tar kärleksmums 8. Hör du mig kärleksmums 8? Om du hör mig, hoppa! Får vi se om... Jajamän, kärleksmums hör mig! Nu har jag en challenge till dig kärleksmums. Du måste... åka den här rutschkanan här uppe och träffa det här trädet. Så om du åker här så måste du träffa trädet. Om du gör det så får du ett djur. Det är jättemånga som lyckas träffa trädet. Det verkar vara rätt så lätt. Alltså ser ni alla bara... Alltså ser ni, alla bara åker in här, det är helt galet. Vi ska se, jag har ju tappat bort kärleksmums. Där är hon, nu klättrar hon upp. Jag tror hon klättrar upp nu. Och sen så kommer hon åka nu. Åh, hon träffade i trädet! Woohoo! Gud vad roligt! Du får ett nytt djur i kärleksmums, grattis! Vi ska bara hitta henne först också. Där borta är hon. Hon är så liten, man ser knappt henne. Kärleksmums, kan du gå ut från alla personer som står där i högen? Men gud, vad tog hon vägen? Hon är ju så liten. Där. Jag ser henne. Hej kärleksmums. Nej. Nu klickar jag på mig själv. Oh my god. Det här var svårare än vad jag trodde. Jag vaknade när du startade liven. Gud vad skönt. Skön morgongrej att göra va? Eller hur? Nu har jag dig. Nu kan jag ge dig egentligen. From backpack. Och då ska vi kolla på djur. Där tyckte kärleksmums jättegärna vill ha en albino, vad heter det, fladdermus. Hon ser ut att vilja ha en sån. Ska vi se om hon, hur det ser ut till henne. Jag tyckte det passade väldigt bra med hennes outfit måste jag säga. Har ni några mer förslag på vad vi kan göra för olika challenge? Får ni gärna skriva det. Oh my god, din hej! Din låt är bäst. Kan du säga hej Julia? Tjena Julia! Tack så mycket för din kommentar. Jag vaknar 5:30. What? Det är tidigt. Väldigt, väldigt tidigt. Okej, okay. Vi springer inte staden. Jag tror att det kanske har hänt någonting nytt där. Om det där är, har hänt eller inte, jag vet faktiskt inte. Den här grejen är ny. Men sen såg jag någonting som har uppdaterats nu som hade med någonting med någon kruka att göra. Jag vet inte vad det var. Ni får gärna skriva vad det är för någonting och vad jag hittar det. Där är den. Vad kan man göra med den här krukan? Legendary kruka. Med en blomma i. Är det bara en, alltså typ en accessoar? Eller är det till för något speciellt? Kan man göra någonting med den här? Alltså kan man få den att sätta ut den i sitt hus till exempel? Jag har ingen aning. Shit, det är någon som... Det är någon som har köpt en, ett paket här. Kan du få en kruka? Vi får se om... Personen får en kruka. Nej, det fick hon inte, men hon fick en ultra rare. Den här fick hon.
Oh my god, de har ju uppdaterat. Det är ju så mycket nytt här. Den där vill jag ha, den vill jag ha, den vill jag ha. Den där var ju fin. Okej. Vi gör så. Vi köper den. Vad ska jag se här? Där. Nu kan jag köpa en. Okej. Hur mycket kostar en ultra rare gift egentligen? Är det någon till som köpte en gift och fick den där ultra rare? 499, jag fattar. Då gör vi så här. Du är bäst, tack så mycket Marie-Louise. Då så då går vi in och köper en box. Nu får ni hålla tummarna för mig. Det får ni verkligen göra. Då öppnar vi den så får vi se vad vi får. Okej, jag fick en raket. Eller jaha, det är en vattenpistol. Eller jaha, jag fattar. Okej, det var helt okej. Jag såg någonting. Att det var någon som skrev här. Att man kan ha plantan på huvudet. Jaha. Och här skriver Henrik också. Djuret kan man ha plantan på huvudet. Okej, jag fattar. Man kan göra någonting mer än att bara ha den som en dekoration så att säga. Ja, men där ser vi ju. Här ser vi ju. Det är en dekoration för att ha plantan på huvudet på djuret. Jag kommer göra så här. Vi ska se. Jag kommer göra så här. Jag kommer gå ur från den här servern just nu. Och så kommer jag joina en ny. För att det ska finnas mer som har chans att joina. Det som jag tycker är dumt med AdoptMe det är att man inte kan vara så många på servern samtidigt. Lite tråkigt, eller hur? Men that's life. Jag kan inte göra så mycket åt det. Vi ska se här. Jag kan hitta en server. Va? Va? Jaha. Ja. Tommy skriker på mig. Han vill att jag ska kolla en grej på Discord. Han har skrivit till mig. Mhm. Mm. Tommy vill snacka. Vi ska ta och snacka med honom. Hallå Tommy. Hallå, hörs jag? Jag ska se om du hörs. Hallå? Hej chatten! Hörs jag? Jag verkar som det. Nice doodle. Jag undrar om jag ska sänka musiken lite kanske. Jag höjer upp dig lite. Och så sänker vi musiken. Min ljuva stämma ska vara... Ja, mest. Det låter lite trött hörru. Låter trött? Nej, det är micken i så fall. Man hör inte Tommy. Hör man Tommy nu? Nu ska jag se. Jag hör inte Tommy, det är flera som inte hör det. Det är fler som skriver att de inte hör dig. Men jag hör dig. Okej, om du är tyst. Ja, man hör. Okej. Om du är lite tyst, hallå? Yes, och så säger jag hej, hej, hej. Jag tror jag är lite låg bara. Nu ska se. Hallå, hallå? Du kan nog höja mig lite kanske. Ja, jag har testat att höja dig. Hallå? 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 Det får du nog göra i Discord, tror jag. Ja. Tycker du är tillräckligt hög, men vi ska väl se. Nej, jag är högst. Jag ska inte höra dig. Vi ska se här. Discord. Hallå, hallå. Hör du dig själv eller? Om jag hör mig själv? Ja men du hör dig. Ja. På eller jag hör dig i alla fall. Jaha, ja, jag lyssnar lite på liven men... Ja, men nu låter det väl bra, tror jag. Snygg. Ja, vi köper det där då. Ja, och hur går det med AdoptMe? Jo, jag tänkte precis joina en ny server. Jag skulle kolla lite snabbt här bara på... Jag får de här...
Ja, precis. Vi kan ju joina. Jag kan göra en privat server. Mhm. Men jag är ju så ny på det här, så att vi ska se här. Jag såg att det var flera som hade bjudit in mig. Ja, exakt. Mhm. Yumi för servern heta. Mhm. Alltså, min streamingdator måste jag formatera om, tror jag. För att jag kan inte se din stream, då laggar den ihop. Va? Det är för många inne som skriver. Oh my god! Alltså vi är ju snart 1000 stycken inne. Det är ju inte konstigt att din dator laggar. Hallå? Exakt! Hur skulle jag göra om jag ska behöva, om jag vill att alla ska kunna joina, hur gör jag det? Alltså den är lite svår, tror jag. Du måste typ skicka länken i chatten till din privatserver. Och sen fästa den. Eller vänta, kan jag fästa meddelanden? Jag är ju typ så här cool admin. Precis. Nej, det kan jag inte. Jag verkar inte ha den befogenheten. Men du skriver ett meddelande i chatten med länken till din privatserver. Och sen klickar du på de tre dotsen bredvid ditt meddelande. Då kan du fästa det. Då liksom ligger det längst upp i chatten. Och då kan man klicka på den länken. Och då glider man in på din privatserver. Fast förmodligen kommer den bli full efter typ 2 sekunder. Ja, alla kommer inte kunna komma in. Förmodligen. Men vi kanske kan gå in först. Vi kan kolla om den funkar först. Vi kan gå in. Vi kollar om den funkar. Ja, exakt. Jag ska gå in. Det tar lite tid det här, alltså. Men det är värsta hacker, vet du. Yumi, dunder hacker. What? Det är värsta fina vädret. Jag har inte ens kollat ut det. Har du inte? Nej, det är jättefint väder ute. Oh my god, vad har du gjort? Det är jättefint väder ute, i alla fall i Uppsala. Jag hoppas det är fint väder runt om i Sverige också, vart ni än är och tittar ifrån. Det är fint väder. Det är ju typ så här, tänk om vissa tycker om regn mer än så här sol. Mm. Mm. Då är ju fint väder när det regnar. Ja, det är regn. Exakt. Antar i alla fall. Ja, det är det ju absolut. Ja, vad knasigt. Jag kom in, kom du in? Vi ska se... Join! Alltså jag måste formatera om min dator! Den håller på och crashar. Oh my god! Det går ju bra det här, eller hur? Jag tror det funkar. Ja, nej, jag har inte permission. Du måste ändra din permission. Du måste ändra din permission till typ alla på... Jag tror att du ska ha permission. Vi är ändå kompisar. Nej, det är inte säkert. Det kan vara att inte är för. Konfigurera friends allowed. Jag skickade ju en länk till dig på Discord. Ja, okej. Okay. Vi provar den då. Cool. Vi provar igen. Kom igen nu. Kom igen, kom igen. Vad heter du på Roblox? Jag heter Yumi Hime. Heter jag. Jag ska se om ni kan se det här faktiskt. Alltså du borde egentligen byta namn i Roblox. Jo, exakt. Jag borde heta typ bara Yumi, men det är inte så lätt att bara heta Yumi. Nej, det är det. För alla har väl det liksom. Alltså du vet, få sådana enkelt namn är inte lätt. Nej, så är det. Men jag kanske kan hitta någonting jag kan byta till. Men det kostar ju också. Kaching! Jag tror jag är inne nu. Men... Då tror jag, se till att servern är öppen för alla då. Kan du ändra det? Exakt. Jag vet inte hur jag gör det. Men Yumi, du ska vara värsta hackern ju. Fixa det här. Jag kan ju skicka länken i chatten så alla kan joina. Ja, men om du inte har permission, då kan det vara att de inte kan. Men det finns inte så mycket grejer man kan ändra på den. Okej. Okay. Mm. Det står bara... Du får testa. Ja, vi testar. Okej. Okay. Logga in om du vill chatta. Kan du skicka länken? Jag kan inte skriva någonting i chatten. Oh! Ja, men du får... Okej, du får gå in via alltså, webbläsaren i så fall. Mm. Men du kan inte skicka länken. Jo, det kan jag göra. Jag kan göra det här.
Okej, okay, alltså oh my god, jag hoppas att ni ser länken nu. Jag har skickat den precis. Det här är helt omöjligt. Vadå? Det skrivs så mycket, så fort. Ja, jag såg inte ens länken. Nej, jag skriver så mycket gånger så att min dator sprängs snart! Jag fäste meddelandet, så ni kan lätt se den. Så. Där, nu kom det för mig. Ja, exakt. Jag tror att det tar lite tid. Det är lite, så här, lite lag, så att säga. Det är lag. Alltså, jag tänkte ju streama idag efter din stream. Ja, så men, kul. Ja, men grejen är den att jag vet inte om min streamingdator måste formateras om innan. Men kan du inte streama på min dator då? Du får gästa på mitt rum. Du får gästa mitt kontor. Ja. Jo, men vad fan? Du kolla! Vad fan kan... Det kommer in folk! Det funkar! Ja! Äntligen! Nej! Jag råkar logga ut! Nu kommer inte jag komma in bara för det. Nej! Loggade du ut? Du får skynda dig då. Jag kommer inte kunna joina nu. Har du testat? Ja, du får spela med dem som kommer in nu i 7 minuter. Sen får du rensa servern så jag kan komma in. Sure. Oh my god! Den här var ju så söt! Den här bilen. Värsta racingbilen. Nej, alltså det var inte du Tom. Jag pratade inte på mig. Okay. Vad roligt att det är så många nya som är inne! Okej, vi ska hitta på en ny challenge. Tommy, vad tycker vi ska hitta på för challenge? Jag ser någon som ska inmanad för en challenge. Vad kan man vinna? Ett djur. What? Jag vill vara med, okej. Okay. Kicka ut alla servern, jag ska komma in och vinna djur. Jag vill ha ett gratis djur. Nej, det är inte för dig Tommy. Okej, en challenge. Jag skulle vilja att den som först ger mig ett djur får ett djur av dig. Det var ju inte den sämsta challenge. Nej, men kan man inte göra någon rolig då? Att så här, vad har du gjort för challenge innan? Kan man inte köra typ så här att man ska resa någonstans? Eller, kanske. Kan göra coola dans eller något sånt där? Ja, precis. Vi har hittills gjort 2 challenge. Det var typ att man skulle åka i rutschkanan och komma till en viss längd. Just och träffa ett träd. Och sen så var det en annan challenge som jag gjorde. Det var... Vad var det? Jo, man skulle hoppa en obby i mitt hus. Men då så... Jag ser, alla skriver i servern att de inte kan joina. Jag ska också skriva i servern. Jag kan inte heller joina. Oh my god, vi är så många inne. Och det är så himla roligt att se er alla. Skriva i chatten och vara med och hänga med och alla er som vill spela. Det är så himla roligt. Och jag brukar ju köra livestream generellt en gång i veckan. Då brukar jag oftast vara på helger, lördagar eller söndagar. Så ni får inte missa det. Men jag brukar säga typ 1-2 dagar innan att jag ska ha livestream. Och vilken dag. Så ni får verkligen inte missa det. Jag kan visa er exakt vad jag brukar säga det också. Nu ska vi se här. Alltså, din stream, Jimmy. När man kollar på din gameplay-skärm. Alla underbara följare här. De måste hoppa runt. Det ser helt galet ut. Jag vet! Jag blir helt nedkämpad. Ja, men det är lite roligt också. Ja. Jag ska visa er precis nu. Om vi går in på YouTube. Och så går vi in på Jimmy Gaming. Vi ska se. Vi är inne på Jimmy Gaming här. Ser ni? Och om man trycker på min ikon här, den här runda, så lägger jag faktiskt upp saker. Ooh. Här var från igår. Att jag sa att det var en livestream 9:00. Jag lägger upp flera klipp där lite i veckan och så. Det är där ni får reda på massa bra saker. Till exempel som att det är livestream. Eller att jag vill att ni joinar mig när jag spelar och så vidare. Ni fattar. Okej, nu ska vi hitta på en rolig challenge. Alltså, Jimmy. Ska jag chansa att hinna formatera om min dator? Alltså, du kommer bra, installera om alla program. Fast i och för sig, jag har inte sagt vilken tid jag ska streama idag. Så att det kan ju bli att det blir lite senare i så fall. Ja, absolut. Att om jag sätter igång en stream nu så kommer typ allt kapsejsa. Och det hade ju också varit tråkigt. Då blir det ändå ingen stream. Så
Då, nej. Vi kanske ska testa det. Okej. Jag har hittat på en challenge nu. Du får fundera på det där, så får du väl säga typ att du ska formatera om datorn och allt det där. Ja, det blir nog så. Men vad är det för challenge? Nu ska vi se. Jag ska bara hoppa till challengen. Jo, jag vill att en person ska gå på, oh my god, gå här. Okej, det där var ju för lätt kanske. Jag vill hitta på en obby. Man springer här, hoppar över till den här, och boom, så är det mål. Och jag såg faktiskt en person som jag tror är väldigt manad att göra den här challengen. Och vem var det? Jo, Ninja! Ninja som står här. Kan du göra den här challengen så får du ett djur. Jag kommer stå här och öva vaka. Så får vi se om Ninja kan göra det här. Vi ska se, vad är Ninja nu då? Oh my god, det är så många namn! Jag blir helt galen! Är det Ninja eller Minja? Ninja. Vänta, jag såg Ninja här nyss. Ja, som Ninja. Exakt. Alla förutom Ninja står här vid mig. Så får vi väl kika på när Ninja gör det här. Lycka till! Jag vet, det här är ju helt omöjligt, måste jag säga. Alltså, du är typ som så här, du är som en, du vet, så här, typ förskolelärare, eller inte förskolelärare, men typ en lärare, och sen är du ute på någon så här liten klassresa någonstans, och så försöker du hålla koll på alla elever, och ingen lyder dig. Ja, jag kan ju ställa på ett led här, men alla bara, aldrig! Alltså, jag tappar bort Ninja helt och hållet. Jag ser inte henne alls. Ja, då får du välja en ny stackars henne. Eller honom. Ja, vad är Ninja? Okej, Ninja kanske inte ens hör mig. Om hon... hon kanske är inne och spelar, men hon kanske inte ens kollar på streamen. Det kan ju vara så också. Okej, Molly som sitter på min rygg. Du får göra det här uppdraget. Klarar du det, Molly? Så är det bara att köra. Molly med blått hår här. Okej, hon hoppade av mig, så att uppenbarligen måste hon ha hört mig. Det ska vi se. Det är lätt att se i alla fall Molly som har blått hår. Att det är hon. Nu ska vi se. Var är hon någonstans? Där springer hon! Hon springer här! Kom igen nu, Molly! Kom igen, Molly! Där kommer hon! Jag hoppas att alla klarar de här challengerna. Hon är ju så himla liten, så jag är lite orolig om hon klarar det här eller inte. Hon är precis här uppe. Nej, Molly ramlar ner! Oh my god! Du får göra det en gång till, Molly. Kom igen, hon är jätteliten, hon kommer inte... Vad tog hon vägen nu? Nino. Där kommer ambulansen också. Det är lugnt. Där är hon. Hon springer här. Jag kan inte jogna servern, så då sitter jag och gör alla ljudeffekter istället. Det är bra. Tom är min ljudeffektsmänniska. Och Molly, och fuskar lite faktiskt, men vi kan väl ändå ge henne ett djur, för hon gjorde ett bra. Hon försökte väldigt, väldigt hårt, och det är det viktigaste. Bra jobbat! Bra jobbat! Jobbat. Nu ska vi bara hitta Molly igen. Vart är Molly? En tjej ute i skogen. Hon ville klara av en obby för att få ett pet från Yumi. Men den här hösten får ni se filmen Den försvunna Molly i bio den 23 november. November. Skulle ni vilja se en sån film? Den försvunna Molly. Och hon är officiellt försvunnen. Vänta. Molly, du får gärna ställa dig ute på gatan eller någonting. På vägen, så jag kan se dig. Det är så många här. Det är faktiskt rätt så bra att se när det är någon som har typ en annan färg på håret eller någonting. Så det är lite lättare att se. Åh, vänta, jag ser henne nu. Kom igen, spring ut här med mig, Molly. Molly 2, Molly dyker upp igen. Men den här gången har hon ett annat objekt i sikte. Hon har tagit med sig ett baseballträ för att ufa Yumi. Nej, det gör hon inte. Det är klart hon två. Inte gör. Jag tänkte att det var någon som hade blivit Molly 2. Det är filmen Molly 2. Exakt. Alltså, det här är ju omöjligt. Okej. Tommy, jag tycker, ska vi inte spela något annat spel efter det här, efter jag hittat Molly?
För det här är så himla svårt. Åh, nu är den stor igen. Nu är den stor igen. Absolut, kan vi göra det om det inte vore för att min dator håller på att sprängs! Men det är okej. Kan du inte spela med en annan dator? Jag har ju så många. Jo, det har jag. Men jag orkar inte flytta min stol 2 meter. Du orkar inte flytta din stol 2 meter. Oh my god. Mm. Okay. Ja, ska vi köra Fashion Famous? Ja, det vill jag jättegärna göra. Det var så länge sedan. Jag älskade det spelet. Jag tar inte på mig det. Det var någon som skrev det i kommentarsfältet och nu försvann din kommentar. Men du vet ju vem du är som skrev det, så tack för tipset. Fashion Famous kanske det blir. Per Norberg, tack för tipset. Alltså jag måste ju säga, det här är helt omöjligt. Jag försöker nå Molly, men hon är så svår att nå. Alla hoppar på alla. Det är helt omöjligt. Nu. Nu tror jag är rätt. Äntligen. Nu är vi inne här. Då ska vi se här. Ett spännande djur. Ett spännande djur kanske. Jag tror vi tar och ger den här... Men sluta! Sluta! Jag har slutat dricka det här. Nu höjer jag musiken som jag hör inte dig. Så, nu har Molly fått sitt djur! Härligt! Hör man tomen bra trots att jag höjde musiken? Jag tänkte jag ville ha lite härlig stämning. Jag är helt varm på grund av att det här varit så galet och det var så himla svårt att få tag på alla som man ville köra challenge med. Okej, ska vi köra en runda Fashion Famous? Sen kanske jag måste dra starten datorn och så måste du streama tills jag är färdigt sen. Det kanske tar 2 timmar. Men... 2 timmar? Ja, det är säkert 5 timmar. Nej, men... Jag tror det går ganska fort faktiskt. Kanske. Mm-hmm. Låter musiken bra, tycker ni? Då ska vi se. Jag undrar vad vi hittar. Fashion Famous. Fashion Famous. Där har vi Fashion Famous. Vänta, det finns ju flera stycken. Det måste vara den där som är 6,4K. Men du, ska vi göra så här? Jag vill vara med och spela där. Ja, det är klart. Och då gör vi så här. Jag går in i Fashion Famous. Och du joinar mig. Och sen joinar ni Yumi. Det låter superbra. Jag tror att det blir jättebra. Då hittar jag en server som är inte så många inne på. Du ska inte säga det där. Nej, men det är lugnt. Jag är redo att joina dig. Jag vet inte, många kan man vara inne på. Kan jag joina dig? Du har inte stängt. Nej, men nu. Oh, just det! I reklamsamarbete med Pandai. Har ni sett de här? Vattenflaskorna som... Oh my god! Du laggade där, Tommy. Okej. Du var för exalterad så den bara suddade ut. Nej, Tommy är för glad. Det är nya vattenflaskor som släpptes igår! Så himla kul! Och det självklart finns det... Det finns en Tommy också, men den pratar vi inte om. Hej. Du vet att medan du pratar nu så gick jag in på spelet. Och nu är det typ fullt på servern. Ja, men grejen är det att du... Jag hann inte joina. Exakt! Jag ska kolla, jag försöker joina den. Oh, kan jag joina den? Kanske. Det verkar som att jag fick plats. Det kan det, fast den är ganska full redan. Så... Men vi kör väl då. Är det inne i spelet? Ja. What? Helt otroligt att jag kunde få plats. Wow, vänta, det är ju ett spel redan. Winter King eller Winter Queen. Ja, precis. Queen. Jag joinar nu på en gång. Då ska vi se. Så. Ha! Okej, vi ligger lite underläge. Eftersom att vi faktiskt...
den har redan gått härifrån. Och nu ska vi bli, alltså jag måste ju köpa, vi måste skriva. I nästa grej så ska vi köpa till så att vi kan skriva någon ny challenge som vi kan byta om till. Det hade varit jätteroligt. Mm. Till exempel, ja, kanske att... kan man välja en egen? Ja, en egen kategori här uppe. Ni får gärna skriva vad ni tycker. Smart. Du är inne, kämpa. Jajamän, vi tar Winter Queen tror jag. Och om man är Winter Queen då har man väl ett vitt hår, tänker jag. Nu är det lite intressant. Alla som är med här och spelar, de vet ju precis vad jag väljer. Det är ju lite så här, ja. Jag tänker lite på Elsa när jag hör Winter Queen. Let it go! Let it go! Snyggt, Tommy! Hey. Okej, får jag den där på mig, eller? Jag tror jag har den där, så jag köpt till det. Vänta, okej, nu. Det tar lite tid innan den... Okej. Nu måste vi kolla, vad ska vi ha för någonting? Jag tänker liksom isigt, den där är perfekt. Snyggt, isigt, kallt. Vi försöker kolla också om ni har några bra tips på vad vi kan döpa för ny typ av kategori nästa gång. Åh, jag ser bästa klänningen. Den här tror jag kan bli bra. Ja, kanske. Den var inte jättesnygg, men det funkar. Tommy, hur går det för dig? Det går mycket bra. Jag tar bort ditt fäste. Eller fäste. Ja, just det. Precis, ta bort den. För den är inaktuell nu, va? Och vi kan tyvärr inte göra en... Det här är inte en privat server, så vi har ingen länk till den här servern, tyvärr. Nej. Alltså jag känner mig typ klar, men jag ser fett tråkig ut. Oh, man kan ju färga om, eller? Hur får man till den här? Oh, vänta. Den här ska jag ha. Men, I'm so pretty. Okej, den här var lite konstig. Varför ändrar den inte färg för? Okej, okay. kanske inte, jag vet inte. Jag tror att jag tar bort den där och den där. Vänta nu, man kan göra spraytanning. Va? Kan man göra? Ja, jag det är inne helt på, nytt. Det är något nytt, där man har typ... Du är helt missat. Djungeltema, var det någon som skrev? Bra idé. Djungeltema kul! Ja, kalastema var någon annan som skrev, för att det var någon som fyllde år. Yes. Tomma, vad tycker du är vi ska ha för tema? Jag håller på att kolla i chatten när ni håller på och skriver. Och det står att det är mycket... Vänta, va? Ni har skrivit så mycket. Banantema. Skogstema. Disney-tema, det är kul. Ja, det är faktiskt kul. Pool-tema, dab-tema. Oh my god. Alltså jag tyckte att det gick inte jättebra för mig. Jag tyckte att det var en lätt ämne. Men det var inte så himla lätt ändå. Nej, jag var inte heller 100% nöjd, men... Nej. Tomutema. Ska vi inte ha gymtema istället för tomutema? Jag undrar om man går in på shoppen. Create category. Vi kan ju välja det här. Så vi gör det så snart som möjligt. Djurtema. Ja, ska vi ha djurtema? Djurtema låter kul. Okay. Så. Nu måste vi kolla här. Woo! Det där var faktiskt en riktigt bra outfit. Contains bad words stod det när du tryckte okej. Va? Djurtema? Ja, om det är på engelska kanske. Då skriver vi så här. Animal. Kan skriva. Jag missar ju här. Nu ska vi se. Nu har vi köpt till djurtema. Och jag missade den som gick här på catwalken. Pumpatema, japantema. Ni har jättemycket bra idéer. Jag gillar det. Gillar det jättemycket. Och det här var ju verkligen... Den här var jättebra, måste jag säga. Det ser verkligen magiskt ut. Scarfen hade kunnat ta bort, men annars och allting annat. Vadå, jag tyckte scarfen var jättebra. Den hade ju flingor på sig. Och det är kallt när det är vinter. Det är sant. Oh, Katis, skojar du med mig? Den var jättekul ju. Den var jättebra, tycker jag också. Det här är en kaffemma. Ja, det där ser ut som lite grann Elsa. Eller, ja, jag håller med. Jag tycker också att det ser ut som Elsa. Ja, faktiskt. Harry Potter-tema. Ni har så mycket. Spann in där! Är det där du, Tom? I'm pretty. Woo! Look at me! Du var trea. På kreativitet. Ingen mer.
Team Yumi, Team Yumi. Är det där du? Nej, det är inte jag. Men jag är inte nöjd med mig. Min utstyrsel, alltså. Jag är inte nöjd alls. Nu kommer du. Hur ser det ut? Jag är inte nöjd. Okay. Jag tycker att hår och allt det där, men ska jag haft en annan klädsel? Ja, exakt. Dress och jag ville nog ha något mer, liksom. Gav du mig en tvåa, Jumi? Nej, en tre tog jag. Så du, nu är det jämnt om du gav mig en tre. Ja, men min är faktiskt bättre än vad din var, tycker jag. 5 poäng för Tommy, skriver Henrik. Tack, Henrik! Det kan man lita på. Jag gillar alla skriver Team Jumi i chatten. Hey, yo, yo, yo! Hey, tjej. Den där var jättefin. Oj, jag missade. Alltså, jag kollade i chatten så mycket så jag missade att ge poäng. Kommer det är lite orättvist här. Jättefin. Hina tema Team Tomu. Börjar folk spänna här nu också. Det är Team Tomu mot Team Yumi, va? Jag vet inte riktigt. Det känns som att varken du eller jag kommer stå på pallen alls. Vi har misslyckats brutalt. Vem kom tvåa? Katte etta, Yumi två. Skojar du med mig? Det var inte konstigt att Katte kom först. Alltså den här tävlingen är riggad, 100%. Är du sjukaste sätt, kolla. Nej, okay, den är inte du riggad. Jag kom på fjärde plats i och för sig, så det var ju ganska bra. Det var bättre än jag trodde. Ja, faktiskt. Okej, okej, okej. Nu får vi se vad det blir för nytt tema. Det borde ju vara mitt tema som jag valde. Jag hoppas det. Det kan ju, jag vet inte riktigt om flera köper teman, då kanske man liksom ligger på efter varandra liksom. Så kan man det får bara vänta på vem som anmälde sig först. Hashtag Team Tomu. Team Yumi. Hashtag Team Tomu. Team Yumi. Team Tomu. Om 4 sekunder får vi veta temat. Är det djurtema som gäller eller blir det en annan tema? Pandai-tema, det var lite kul. Då får man välja Team Cat. Men tänk då, nej, ska vi ha spelmästare? Vi får inte säga det för högt. Nu, kategori animal. Ja, perfekt. Det var faktiskt kul. Ska jag köpa till det? Ja, gör det. Ja. Vi får inte säga det högt, för man vet aldrig vem som kommer in. Man tänkte bad word, jag förstod väl det. Du får skriva något annat. Och så säger vi i chatten att det är. Ja, exakt. Vad var det här? Animal? Djur. Jag undrar om jag ska typ göra hina som djur. Eller vänta, titta. Det här är ju uppenbart någon som kommer ta den. Ja. Jag kommer köra hina. Okej, okay, man får inte tjuvkika på varann, okej? Okay? Nej, absolut inte. Det tänker jag inte göra. Oj, det här var ju lite svårt. Vad har vi? Jag behöver hitta rätt ansikte. Titta, där har vi den. Nej, det är många som kopierar mig! Nej! Fortsätt kopiera, Yumi. Det kommer bli svårt då att bli bra. Den där tar vi. Hallå, det är någon som bara springer efter mig. Är det du, Tommy? Nej! Jag är oskyldig. Ja, jag får springa in i VIP-rummet. Ingen kommer nå mig där. Har du VIP? Ja, det är klart. Det har jag haft länge. Det är fusk. Kan du spela Tower of Mystery? Är det skillnad på Tower of Mystery och Tower of Hell? Ja, det är ett annat spel. Men vad är exakt vad är skillnaden? Jag har varit inne i Tower of Mystery och bara spelat snabbis. Jag vet inte. Det är lite enklare tycker jag än Tower of Hell. Men alltså, annars vet jag inte. Det är i chatten, exakt vet säkert bättre. Ni får gärna skriva det. Men alltså jag springer omkring, jag vet inte vad jag ska göra. Eller hur, gaming girl? Team Tomu och Team Yumi. Det spelar ingen roll, man kan vara med i båda. Det är faktiskt sant, det är det typ exakt. Bästa. Även fast Team Tomu är lite bättre. Men, nej, det är den inte. Båda är lika bra. Okej då. Jag hittade ett nytt ansikte. Vi tar den. Men jag vet inte vad jag ska göra. Jag försöker hitta kläder. Det är någon som håller på att dansa på mage här. Läskig.
Läskigt. Det är dina följare, Jimmy. Säg åt dem, de är läskiga. Nej. De följer mig. Jag försöker hitta någonting bra. Det är svårt när man inte... Det är svårt när man inte liksom har... man har kommit in nya grejer och så. Och sen så vet man inte riktigt vad man ska ta och välja. Det är typ det. Ja. Okej. Hur mycket har vi? Vi har ungefär 1,5 minut kvar. Lite mindre än det. Nu gäller det att vi... Vad är det? Garvar du för att du är gärna rolig eller? Ja, jag vet inte hur jag ser ut. Okej. Ja. Jag börjar fundera mig. Jag valde ett djur i början. Jag tänkte säga vilket. Men så kände jag bara att wow, det här blir bra. Men sen är det jättesvårt att hitta grejer till. Och nu har jag hittat jättemycket andra djur man skulle kunna ta som skulle bli bättre. Ja, precis. Jo, det finns jättemycket roliga djur. Exakt. Typ så här, det finns ju typ kanin. Det finns alltså jättemycket man kan göra. Jag visste inte ens jag om. Exakt. Så du börjar ångra dig lite här. Ja, det gör jag. Försöker jag hitta bruna kläder. Det var inte så himla lätt. Vi ska se om jag kan hitta någonting här inne. Försökte hitta helt brunt typ. Mm, ska vi se någon byx som är bruna? Ja, där är det någon som dansar, ja. Då ska vi se. Oh, ja. Snyggt. Det där tar vi på, tror jag. Har vi några roliga saker? Oj, titta, man kan vara mermaid kan man byta om till också. Är mermaid ett djur? Ja, det kan man väl säga. Jag behöver hitta några fina skor som Hina skulle gilla att ha på sig. Eftersom att jag ändå är Hina, så jag har klätt ut mig till Hina. Kanske inte jättelik Hina, men lite. Jag tror att jag börjar bli klar och det är bara 1 sekund kvar! Nej! Det här ska bli jättespännande. Den här omgången är jag jättetaggad på. Alltså inte jag. Jo, jag är supertaggad. Winter Wonderland. Okej, den här hade vi ju skulle ha haft Winter Queen istället. Välkommen till årets upplaga av Fast and Famous. Idag är temat Animal och här kommer först ut en tjej som har klätt ut sig till en... Är det en katt? Det är ju kattöron. Vi måste ge poäng här också. Ah, nu är vi seriösa här. Det var en katt. Det var kattöron och mun. Och nu kommer Lolo som är en klassisk woof woof, jajamän. Med en söt liten klänning. Nailar på öronen och ansiktet. En klassisk trea. Ja. Oh, nu kommer jag. Tänker att det här är Hina. Varför har de bajskorv på huvudet för? Det var typ jag tänkte att det passade in. Den där var faktiskt fin ändå. Du får en extra stjärna bara för bajskorven. Ja, det var fin. Okej, jag tror vi har en till katt här. Det är det då. Hello Kitty-tröja och sen så öron. Nej! Jag missade att ge poäng. Gud. Här kommer Nora igen. Och hon är en! En kanin! En extra poäng för att hon var den första kaninen. Det har ju varit många katter nu. Och sen har det varit 2 hundar. Jag gillar att det var en nytt typ av djur. Kan du låta som en hund? Woof woof! Vi har en till katt. Katt måste vara populärt. Den här gillar jag faktiskt. Matchade med håret och öronen. Hur var det man sa woof woof på japanska? Vi gick igenom det när vi pluggade i Japan. Alltså du vet alla de där djurlätena. Woof tror jag inte var jättes... Bark säger man väl på engelska? Ja men precis. Jag tror man säger typ woof woof. Men när man säger miau säger man inte. Man säger njau, njau. Alltså njau. Precis. Nu kommer jag! Wow! Jag är en tupp! Jag är en tupp. Du är som en tupp. Du var en etta på den där. Du är superdålig. En etta! Det är bara tuppkammen som är den enda som känns som att det är en tupp. Men man såg inte att det var en tupp. Ey yo, kolla hypen i chatten, alla tycker det. 5 av 5, Tom, du är bäst, skriver alla. Nej, jag ser inga samma kommentarer.
Oh my god, katten var en hund. Den där var jättefin. Var ja, jättesött var hår faktiskt också. Okej. Okay. Mm. Det var jättemånga som garvade i chatten. Oh my god, vad är det här? Är det, nej, det är en mörk? Ja. Det ser ut som mörk, fast som... Det där var typ... påhittat djur och det gillar jag. 4 poäng på den. Det där var en charalan. Charalan var en klass charalan. De lever i skogen. De lever i skogen och äter blåbär och sen så bajsar de ut och då kommer det ut lingon i rumpan. Det är helt galet. Jo, med charalaner ska man akta sig för. Jag vann inte! Alltså, vad... Jag måste säga, det var så många som var mycket, mycket bättre än mig. Måste jag säga. Sexa? Alltså, såg inte de kreativiteten? Hur fantastiskt. Jag är förvånad kreativ. Att du ens blev sexa, Tommy. Har du gjort ett nytt ämne? Nej, jag hann aldrig göra det. Jag glömde det. Jag hade följt upp med att göra min tupp i 3 minuter. Jag undrar om det är för sent med att göra nu. Jag vet inte. Jag gjorde en intermission nu. Okay, får vi se om det funkar. Jag körde spelmästaren eftersom att vi pratade om det. I want it that way. Tell me why. Ain't nothing but a heart. Vi får se. Alltså, tell me why. Vi har alla. Jättefin musik här, Tommy. Vadå, ska du vara med i Idol eller? Ja, jag ska vara med i Idol i år. Jag ska vinna Idol. Lyssna. Jaha, din lilla groda. Jag heter Tommy idag. Du behöver inte ens vara med i Idol, Tommy. Jo, det är ju för faktiskt att vi ändå har släppt låtar. Och ni älskar de låtarna. Efter sommar tror jag börjar skolan. Oj, vad svårt det var att sjunga. Vi är lite så här synkt här. Ja, och sen så hör man ju olika också. Ja, exakt, exakt. Spelmästaren, ska du med mig? Ta bort den. Jajamän, spelmästaren. Man kunde inte skriva hela så det blev SM. Mm-hmm. Så, det här blir spännande att se vad folk, hur de tycker spelmästaren ser ut. Mm-hmm. Kul att se att det är så många som skriver och hänger med. Och jag läser jättekul. Också chatten. Ja, det är jättekul. Och jag är taggad på att se din livestream lite senare idag. När tror du att du kommer köra igång, Tommy? Du behöver omformatera datorn förmodligen. Jag behöver fixa min dator och så vidare. Det är svårt. Jag tror spelmästaren ser ut sådär. Okej, okay, vi tar det. Töntmästaren. Eller ser han mer ut? Alltså, såg du att töntmästaren hade lagt upp på Instagram, sin Instagram? Ja, jag vet. Såg du det? Att han är så snart tillbaka. Ja, och att han typ stod vid pyramiden och grejer. Han tror han är så cool! Ja, därför nej. Därför ska han göra töntmästaren extra ful nu. Han ska se ut som en clown. Ey, yo, nu är det någon som kopierar mig. Rätt åt dig. Nej. Okej, okay, det här var svårt. Det var svårt att hitta saker som matchar in på töntmästaren. Ja, oh, det var sant. Jag gillar att ni skriver töntmästaren i kommentarerna här. Jag försöker hitta en huva av grejer. Det var jättesvårt att hitta. Ebba ska på bio nu. What? Kan man What? På bio? Ja, just det. Man kan ju se på bio på så här förmiddagarna nu för tiden. Gud vad lyxigt. God. Alltså det här ser inte ut som töntmästaren alls. Men jag jobbar på det, okej? Okay? Här kanske. Det här är den bästa. Oh, den där kanske. Den blir bättre. Vi behöver hitta en cape bara. Och vi skulle behöva en mörk aura. Jag gillar inte att vi har... Jag önskar att vi hade mer tid. Agree. Man skulle ju behöva mer tid alltså. Vänta, nu då. Nu ska vi se ansikten här. Tom, hur går det för dig egentligen? Jättedålig, jag får som panik. Det typ så här låser sig för mig. För att jag vet att jag inte har så mycket tid kvar. Ja, nej men det är ju jättesvårt.
Hallå, hur tar jag bort mina... Jag håller ett paraply som jag inte vill hålla i. Jaha, du trycker på hatten där till vänster. Ja, så tar men så det. Ser jag inte paraplyt någonstans. Nej, jag tog bort allt annat i mitt liv. Nej. Nej, jag får hålla det paraplyt då. Jag är så Oh my god. Okej, okay, vi kanske kan ta det här håret. Jag vet inte riktigt. Jag hittar inte på den här... Nej då, nu då? Nu färgar den. Kan jag färga den? Jag vet inte om jag färgar det. Men kanske du kan färga den. Vi byter om till den här. Nej. Jag tror att vi behöver försöka fixa någon cape. Och vi har bara så kort tid kvar. Alltså det här var en disaster, ska jag säga. Det här var inte så himla bra. Vi ska ta den i svart. Varför kan man inte göra det för? Jag kan inte färga mina grejer. Alltså det här är inte som jag hade tänkt att spelmästaren skulle se ut. Nej, det här kommer bli så dåligt. Jag har inte ens varit på pallen en gång. Det här kommer bli galet. Okej, det är 1-0. Tiden är ute och det gick jättedåligt. Jag hade tänkt att det här skulle vara bra. Men det var svårt att hitta så här kläder som passar spelmästaren. The Enchanted Forest. Okej. Okay. Det var i alla fall ett lite bra tema vart vi är i alla fall. Det var det faktiskt. Det är dags för oss att kolla på Katty. Glider ut med sin färg. Den var faktiskt bra. Just det, vi skulle ju ha färgat spelmästaren mörk. Hon är ju en klar. Den var jättebra. Fira. Nej, varför händer ingenting? Vem kommer ut nu? Är du? Vem är töntmästaren? Det är spelmästaren som är töntmästaren. Exakt. Wow, hon bara dök upp. Okej, okay, den där var coolt. Det är magi här tror jag faktiskt. Mm-hmm. Oh, man har ju fler nya emotes man kan göra nu också. Okej. Ja, jag kan inte hoppa det finaste. Jag fick det inte bara... Det var jätteduglig. Och så ser man inte mitt ansikte nu. Nej, ja, du okay. Fick en... Nej, du får en tvåa. Det var bättre än tuppen i alla fall. Det kan inte ha varit. Tuppen var bättre än där tycker jag. Nej, det var inte dugg bra. Den här var faktiskt läskig. Väldigt läskig, men det är svårt att härma spelmästaren tror jag. Ingen har liksom satt... nailat den på en gång liksom. Jag undrar vad han kommer att tycka om det här. Att vi sitter och... Att vi hånar honom. Ja, det kanske inte är så smart. Nej, jag vet inte heller. Kolla, han håller Mumbi! Nej! Just det! Han kidnappat Mumbi. Det ser ut som jultomten tycker jag. Vänta, har du varit där, Jimmy? Nej. Jag har inte varit där. Spännande, det ska vara kul att se. Vi ska se här när det är min tur. Åh, det var någon som hamnade direkt, gick in direkt här nu. Ja, jag tror det. Ja. Kom igen. Nu är det min tur. Nu ska jag äntligen göra mina emotes. Oh. Jag ska ha ett elakarv här. Det ser ut så. Ser ett hjärta det ryker, runt. Det ryker svarta hjärtan om det. Ja, jag vet. Tuppen var ju bäst, var det någon som skrev. Tack! Din tupp var bäst. Tack! Jag inte kollade, det var den här som kopierade mig. Oh no! Jag fick det fick en poäng mer än vad du fick. Oh, kom igen då. Nu ska vi se vem vinner och vem försvinner. Ja! Eller vänta. Vänta, du är trea. Ja, du är trea. Mitt liv är komplett. Yes! Jag var tvungen att tänka lite. Vem var det som var vem här? Nej, men vänta, kom du tvåa ju med? Ja, jag kom bättre än dig. Katt är givet om, då är hon okej då. Så himla nice. Och nu, jag är ju värsta fashion icon.
Det är min level. Det går så himla bra för mig när jag spelar. Speciellt med er. Jag kommer lämna nu. Jag ska formatera om min dator så att den kanske mår bättre. Sen kommer jag förbereda min stream. Så vi får se när jag sätter igång streamen, hörni. Men det blir förmodligen efter Jummis livestream någon gång. Ja, precis. Men du kommer väl, vad kommer du säga det någonstans då? På din gamingkanal? På min hemliga... Jag skickar ut brev till er när det är dags. Jag skickar ut brev? Ofta. Ja, de kommer komma fram på tisdag, men då kanske det är för sent. Ja, just det. Ja, men jag kanske lägger upp det på min YouTube-kanal eller Instagram eller någonting. Men annars så får ni notiser också. Och förmodligen blir det på min Tommy 2-kanal jag kommer att streama. Perfekt. Men du kommer fortsätta nu, Jomi. Och jag kanske dyker in igen snart. Det kanske går fort där. Jag tänkte att jag skulle välja ett nytt spel här. Så vi får se vad det blir för någonting. Jag får scrolla lite i min lilla... Vad jag nu vill göra för någonting. Ja, men då hörs vi sen. Jag kanske kommer in på Discord igen sen. Jajamän. Hejdå! Då ska vi se här. Vad ska vi spela för någonting nu? Jo, jag tycker faktiskt att vi kan gå in i Bloxburg lite snabbis och kolla. För det jag gillar med Bloxburg är att vi kan vara så himla många inne på servern. Jag kan hantera det bättre. Jag kan liksom bestämma mer över servern på Bloxburg. Och vi kan vara 50 pers där, så det är super nice. Och det är så många av oss minne och det är jättekul att se. Alltså det är så himla roligt och härligt. Gillar ni när jag kör livestreams på morgonen, får ni gärna kommentera det nere i kommentarsfältet. Så för att kunna joina mig då har jag en privat server som heter Yumi. Och man trycker på join och så kommer man in. Oh, jag behöver uppdatera min privatserver. Den hade typ gått ut. Men nu så har vi en härlig privatserver vi snart kan joina. Jag måste öppna upp den först så att ni alla kan joina den. Så wait for it. Så... Jag vill sätta ut mitt hus först innan jag öppnar upp servern. Annars har jag inte chans att sätta ut mitt hus. Hej så mycket! Hej Pinglan! Tjena! Det är så roligt att se hur många som skriver här. Det är jättekul! Bygg ett hus! Ni har väl sett mina livestreams när jag har byggt hus i Roblox? Mitt drömhus. Det borde vara där. Vi sätter ut den här så får vi se. Får jag gå med Team Yumi? Självklart får du det. Det är bara att vara med Team Yumi. Och självklart så är det okej att vara med i både Team Yumi och Team Tomu. Okej, jag laddade in fel hus. Men det här huset är rätt så mysigt det också. Fast det är ju lite flyttprojekt det här huset. Jag måste gå in igen. Nu ska vi se och byta hus. Huvudmeny. Så. Hur man joinar är många som frågar. Jag har inte öppnat upp servern än, men jag säger det alldeles strax. Vad händer senare idag? Eller vad händer imorgon? Jag är lite sugen på, eftersom att det verkar vara fint väder, nu har jag dragit ner här faktiskt, alltså just här i morse. Det verkar vara så himla fint väder ute, så jag är sugen på att dra iväg med Hina någonstans. Ut och gå eller något sånt, det brukar jag gilla att göra på helger. Då ska vi se, vi är joinade, då ska vi spela. Det är inte den. Drömhuset, där har vi den. Varför hamnar den längst ner på listan för? Så, perfekt! Och då ska vi gå in och gå in på inställningar. Och min privatserver heter Yumi. Så att ni vet vilken vilken server det är. Och vi kan vara 50 stycken. Och vi ser till nu att alla kan joina den. Det jag gillar med det här huset det är att vi har verkligen byggt det här tillsammans. Och det är så himla roligt. Lite sugen på om vi ska ha en poolparty. Det regnar ute och det är lite grått och tråkigt. Ska vi ha ett poolparty eller vad tycker ni? Borde sätta på de här belysningarna. Det börjar bli lite mörkt här också.
Oh, just den här kanske man ska ta och stänga av och ta bort när vi har den här fina lampan. Varför lyser inte den för? Nu ska vi se här. Alltså det är ju släckt överallt här. Det är säkert de som har tittat på bio, de har inte velat haft det tänt. Hallå? Kan jag inte nå den här? Nu. Sätt på. Snyggt! Det är ju så mycket maffigare än den där. Det var ju någonting jag såg att jag behövde ändra. Den där lyser, men den där lyser inte. Okej, lite lag i det där. Nu ska vi se om vi ser att det är folk som börjar joina. Ja, det är det! Men det är sina hus. Så himla roligt! Vart är Hina? Vill ni se Hina? Så kan jag gå och hämta henne. Jag höjer musiken lite så att ni kan höra lite musik under tiden jag går och hämtar Hina. Kommer snart tillbaka. Nu väntar vi också på att alla joinar. Jag ska dra med musiken lite. Så där. Ni hörde kanske inte vad jag sa. Ni kanske inte hörde det, men nu drog jag ner musiken lite. Vad kan du visa? Kan du inte? Ja, men grejen är det så här. Pinglen skrev att hon inte kunde visa sitt hus. Oh my god. Ni måste se det här, på tal om hus. Ni ser inte nu. Titta! Oh my god, jag måste dit och kika! Vi ska se. Vi ska bara se Hina lite till. Ni som frågar efter henne. Ja, Hina, jag mår bra idag. Hon är lite trött. Lite trött som vanligt. Det var någonting jag skulle göra, tänkte jag. När jag kom in hit. Vad var det? Jag har glömt bort. Men jag är så nyfiken på det där huset. Jo, vi ska bjuda in alla. Vi väntar lite till, men vi bjuder in alla på fest alldeles strax. Jimmy! Jag kollar på streamen, vad roligt att det är så många som gör det! Ni som vill hänka på oss, vi måste upptäcka det här slottet här borta. Är det några som kan sitta på här, eller? Jag kanske måste bjuda in på fest. För att göra det. Så, nu har jag bjudit in alla på fest. Okej, nu så drar vi iväg. Jag tror att det är fullsatt i min lilla sån här. Nu ska vi se. Wow, vem är det som äger den här? www.powergirl123. Åh, det här var jättekult sätt att göra att det blir som att det är som mossa här. Hej Power Girl, skulle vi kunna få komma in? Okej, det där var nog inte Power Girl, eller? Jag bryter mig in här. Jag bryter mig officiellt in. Wow! Oh my god, jag älskar såna här lite så här. Det är lite mystiskt. Och nu. Eftersom att det är september. Jag tar ju alltid ut saker i förskott. Men eftersom att det är september så är det ju officiellt lite mer så här höstigt. Halloween börjar komma. Och jag älskar ju oktober och Halloween månad. Jag älskar verkligen det. Så att jag är ju så himla taggad på att oktober ska komma. Okej, vi måste gå in här och kika. Wow, det ser så här gammalt och coolt ut. Det är så här växter överallt. Det här var så himla coolt. Jag fyller år den 27 oktober. What? Kul, Luna. Jimmy äger, jag vet.
Jag fyller år snart. Gud vad roligt. Jo, men jag har din sommarhatt. Jag prenumererar på dig och jag fyller år om 13 dagar. Tuva, grattis i förskott. Och grattis till alla er i förskott och i efterskott som har fyllt i år. Och självklart fyller man ju alltid varje år. Självklart. Så grattis, det är allas födelsedag idag, säger jag. Du såg nästan ut som ett spöke. Tyckte du inte det? Jag var superrädd när jag såg personen där. Alltså wow. Det här huset är så coolt. Jag gillar det här mörka, läskiga. Och det är perfekt väder ute. Det är så dimmigt, regnar. Just det, jag ska kolla bara hur... Det var det jag skulle kolla. Jo, musiken var av helt i Bloxburg. Alltså... Det här ser lite läskigt ut. Det är typ som att det är någon så här försöksrum här, tyckte jag. Typ såhär, man ligger här och så är det typ en massa böcker om mediciner och grejer. Det kändes typ som det. Hur högt är det? Alltså det är så stort. Okej, jag måste gå ut här. Det känns som att det läcker här ifrån taket. Alltså what? Alltså jag är verkligen så taggad på oktober månad generellt. Och det här får mig att längta ännu mer till det och ännu mer till Halloween. Jag älskar Halloween verkligen. Okej. Okay. Alltså det här var väldigt fint och enkelt badrum att bygga. Jag får jättemycket inspiration av att se det här. Men också typ det här vädret gjorde att det var så perfekt. Det här huset. Alltså vi är så många som är inne här. Åh, nu är det ljust här. Coolt, coolt. Hur kommer man ner? Var det här man gick ner eller? Jajamän, det var det. Det var det. Alltså jättekul. Kan du spela Murder Mystery? Kanske det. Jag vet att det, jag har inte riktigt bestämt mig här vad jag ska fortsätta spela, men nu, just nu har vi precis joinat Bloxburg och jag undersöker det här coola stället. Och jag gillar typ den här övervuxna trädgården som typ känns som att man inte har typ hunnit tagit hand om och så. Ej, är det någon som har snott min? Okej, vi får springa tillbaka till oss. Det känns som att det är någon som har snott mitt åk, så att säga. Tack så mycket Emilio för din donation, tack så mycket. Det verkar som att ni älskar Tower of Mystery jättemycket, vad roligt. Är det nya favoriten? Om man typ såhär... Typ såhär, förut var det Tower of Hell. Nu verkar det som att det är Tower of Mystery som nya grejen. Är det så? Jag tänkte, vad har vi gjort här nu? Jo men alltså, vi är typ klara mer eller mindre med allt det här. Varför är allting avstängt? Det känns som att elen har gått här eller någonting. Det är någon som går och är busig mot mig och stänger av alla lampor, känns det som. Eller vad säger ni? Vi har satt på lite lampor här så det ser lite trevligare ut. Nej, det är någon som släckte någonting. Jag tyckte det såg ut som det. Jag håller på att kolla på när vi svarar på min fråga. Det är min första stream. Välkommen Willy, jättekul att det är din första stream. Jag streamar generellt en gång i veckan och det brukar vara på helger. Så det har varit så i flera veckor nu och det är så himla roligt och jag älskar att se er. Alla skriver kommentarer, ni är så himla grymma. Jag älskar det verkligen. Så stort hjärta till er. Glöm inte att ni är bäst. Och våga vara er själva också. Det är väldigt, väldigt viktigt. Jag fyller år den 31 oktober. Coolaste datumet att fylla på. Oj, nej, det finns massa coola datum att fylla år på.
Men coolt att fylla år på 31 oktober. Det verkar som att många veckor, alltså vi röjer runt här som galningar. Alltså alla är helt... Här har vi någon Haggeby-vickan. Hon bara, ge mig mat! Ge mig mat! Okej, okej, okej. Haggeby, du kan sätta dig här. Vickan kanske jag ska säga. Vickan, du kan sätta dig här om du vill. Så kan jag komma med lite mat till dig alldeles, alldeles strax. Det verkar som att vickan verkar vara väldigt, väldigt hungrig. Vi tar en portion kräfter, eller vad är det för någonting? Vad tog vickan vägen nu då? Vickan? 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 Okej, det är någon som trycker i sig massa mat här. Det är någon som verkligen tar för sig. Vad tog hon vägen nu då? Jag ställer ner, Vickan, jag ställer ner maten här så kommer du hitta den oavsett. Kan jag få mat? Men gud, det är ju massa som är jättehungrig här. Det är bara att ta mat. Och det är bara att laga mat om ni behöver det. Vi ska bara kolla lite snabbt här. Där var det någon som behövde bli gäst igen. Jag har ju redan haft fest, så jag kan inte ha fest igen. Men de flesta har faktiskt är gäster. Men vi ser till att bara göra alla gäster så att alla kan ta mat. Så. Ah, stackars ni som inte har mat. Så. Jag är lite sugen på att åka till en annan hus och kolla. Gud vad det var många som inte hade gäst här. Ska vi ta och åka och kolla på något mer hus? Nu ska vi se, vem är det som snodde min coola golfbil? Den står inte här, men vi kan återställa den. då tar vi använd. Alltså det är helt galet. Vi tar och åker en liten sväng så får vi se var vi hamnar. Hej Jimmy, kan du inte testa att köra Rose Citizen? Kanske. Jag vet vad det är för typ av spel, men kanske inte den här streamen, jag vet inte riktigt. Vi får se. Jag har ingen aning om vad vi är. Aha, okej. Okay. Jag tror vi åker åt fel håll. Vi ska åka ner till stan. Och då åkte vi... Hej Jimmy, mitt hus är det gröna huset. Vi får se om vi åker förbi ett grönt hus så vet jag att det är ditt hus. Jimmy, du äger en massa hjärtan. Tack så mycket, Willy. Om ni undrar vad Hina är så ligger hon och sover i mitt knä. Hon är helt däckad ska jag säga. Hon är jättetrött. Jag vet inte varför, hon är väldigt trött i alla fall. Då ska vi se. Vi åker till andra sidan här. Så vi får se. Okej, okay, kanske ska plocka ner det där så ser det lite snyggare. Okej, okay, jag tittar på chatten och så kör jag in i stolpen. Nej, nej, jag lovar, var inte rädda. Vad roligt att se så många coola hus. Wow. Wow, det här huset var så cool. Sen annat coolt här. Och vad är det här för något roligt hus? Det är jättemycket coola hus här. Här är någon som har satt upp svenska flaggan. Det här känns nästan lite som ett hotell. Men det här var jättefint, det här huset. Jag undrar, ska vi checka in på det här hotellet? Det kändes lite hotellaktigt ut. Jag vet inte om det är det. Lycksele har gjort det här huset. Okej, okay, jag går in här. Okej, okay, det är inget hotell, men det är ett riktigt lyxigt hus. Mitt hus! Jajamän, gud vad fint det är. Kolla bakgården. Här kan vi göra poolparty också. Åh ja, musik som jag spelar här också. Wee! kan du spela Adopt Me Jimmy? Jag gjorde det tidigare i den här streamen, ifall ni missade det. Och den här streamen kommer faktiskt sparas i efterhand.
kommer den här streamen sparas så att ni kommer kunna titta om och om och om igen. Om ni inte har sett hela streamen så kan ni gå tillbaka och kolla på det som vi gjorde i början. Så det finns en massa roligt innehåll att se från den här streamen om ni inte har sett hela. Och självklart så har jag ju streams också som ni kanske har missat och inte sett live. Kan ni kolla på den efterhand? Jag har fått flera streams som jag har gjort. Och då ligger allting i en kategori på YouTube som heter livestreams. Så då kan ni se alla mina livestreams. Det här var jättekult. Wow, det här walk-in closet, den var jättefin. Så fin. Vi fortsätter kolla. Jag undrar hur man kommer upp förresten. Det här känns som att det är en lägenhet. Hur kommer man upp till övervåningen? Lyxele, skulle du kunna visa mig? Jag undrar om hon tog vägen. Jag har ingen aning om jag kommer upp. Ah, här är den nog. Hej. Hey. Vill du ha hina? Ja. Oh, så. Nu får hina säga hej då. Hej då. Du ska någon åka in? Med den här pizzabilen här inne. Ja. Okej, det är en. Det är två mopeder. Det är tre mopeder här inne. Det är helt galet. Alltså. Det är så konstigt. Det här är en sushi. Person också. Vad svårt att säga sushi. Sushi person också. Och tre pizzabud. Det verkar vara någon som har beställt pizza här i alla fall. Jag gillar Drut och min Maddie är jätteintresserad av att titta på tvn här. Wow! Wow! Det känns lite som en lägenhet om man tittar så här. Det här är typ så här ett gym som känns som att det är typ så här för lägenheterna. Åh, man kan åka skridskor! Ja, vad roligt! Nej! Nu! Jag vill göra spin! Okej, vänta, det skridskogrejen är så liten. Vi kan bara göra det typ i mitten. Nej, kom igen. Nu vill jag göra en spin. Är det så att det är så många som är på? Nu fick jag göra en spin. Alltså, hur många är vi? 1, 2, 3, 4 pizzabud här ute. 5 pizzabud. 6 pizzabud. Kan ni komma upp för trappan? Det är en bra frågan. Kan ni komma upp för trappan med pizza mopparna? Jag tror inte det. Det är nog för svårt. Men titta, det här känns ju som en typ så här korridor. Men det kanske är hotell. Nej, men det känns lite som att det är typ som en korridor. Att man kan plugga och så bor man här. Jättefina rum. Verkligen. Det är en våning till. Och där har vi det ju vid tvättmaskinen. Och här ute var det ju så fint med dansgolv. Och här kan man sitta och chilla. Åh, det här vill jag göra. Det var nice. Här kan man sitta och käka och det är jättemånga som sitter och badar också. Härligt! Vi måste gå upp för högsta våningen. Jag antar att det här är högsta våningen. Jag börjar bli lite trött nu också. Och det känns som att... Är de här rummen... Jo, de är inredda också. De här rummen. Okej, jag kommer... Okej, nej. Den där vill jag inte ha. Jag är hungrig. Jag vill ha portionen. Jag tog den sista. Vilken tur, va? Jag var så hungrig. Vi ska se vad det här inne. Oh my god, ett till coolt badrum. Jag behöver verkligen gå. Jag undrar om jag behöver gå och lägga mig lite. Jag kanske ska sova en liten stund. Tack så mycket Mats Hedin för din donation. Tack så mycket. Tack för att du tycker att jag är bäst också. Emilia skriver, min dröm är att bli vän med dig och Tom har haft det jättejobbigt och även varit inlagd på sjukhus. Gud vad tråkigt! Och självklart, alla får vara vänner med oss. Det är ju så. Och alla ni som är inne på livestreamen, vi alla är vänner med varandra också, eller hur? Krya på det i alla fall. Jag fyller om 20 dagar, gud vad roligt!
Jag håller på att kolla lite vad ni skriver. Och det är jätteroligt att se vad ni skriver. Och det är jättemånga som skriver. Jag hinner knappt se. Nej, vad tråkigt, Pingland. Kryp på dig. Om man nu säger så. Gud vad tråkigt. Då ska vi se. Då tror jag att jag är lite piggare. Jajamän, det är jag. Det här är några, det är några som ligger här och sover när hon spelar. Och här kan vi titta på TV också. Härligt. Och kan man komma ut? Jo, det är balkonger också. Jag gillar att det var samma typ av balkonger här. Och ja, det här var så himla coolt ställe. Och nu är det äntligen ljust ut också. Nu kan vi se lite mer. Alltså, alla sitter på min golfbil nu. Det är helt proppat på min golfbil. Nu ska vi se här. Vi använder den. Och sen så fortsätter vi köra. Oh, vilken fin dress! Och titta på de här björnöronen som är som kakor. Oh my god, det här var så himla fint. Oh, vad roligt! Tack så mycket, Emilio, igen! För din donation. Heter Ninja 82839. Hade varit min dröm. Att skulle... Vad hade varit din dröm? Då ska vi se här. Vad ska vi gå in och göra här näst? Jag bara gasar runt här. Jag tror nog... Oj. Att jag ska bli städare härnäst. Det är viktigt att plocka upp skräp efter sig när man är när man är ute. Kan jag få jobba här? Kan jag få jobba? Snälla, snälla, snälla. Och i Bloxburg vill vi ju ha rent och fint, så därför tänker jag att det är lika bra att vi går runt och städar i hela Bloxburg, så att det är rent och fint. Fint här. Om man ser skräp på marken så är det bra att man plockar upp det. Det är fortfarande folk som säger att ni är sjuka och ni är dåliga. Krya på er allihopa. Och kämpa på. Då ska vi se. Vi fortsätter vidare här. Oh, jag ser en till fläck. Okej, det är någon annan som är duktig och städar upp efter sig. Nu ska vi se här. Har vi någon mer ställen som... Oh, här var det riktigt skitigt. Kan jag städa upp den där? Ja, vi behöver göra rent här. Usch, usch, usch. Väldigt viktigt att få det rent, för vi tar ju hand om Bloxburg och Bloxburgs lilla stad. Det är väldigt, väldigt viktigt. Vi vill ju få det rent och fint här. Och jag gillar att vi är så många som är och städar här nu. Tack så mycket igen för din donation, Emilio. Jag vill bli vän med dig och Tommy. Och jag heter Ninja. 82839. Tyvärr så kan jag inte bli vän med alla. Det är jättemånga som vill bli vän med mig på i Roblox. Men vi kan bli vän så här, IRL. Och det tycker jag är jättemycket värt. Vi kan prata med varandra om det är någonting. Det är samma sak att ni kan prata med varandra. Vi alla liksom vill vara vänner med varandra, eller hur? Nu ska vi se. Har vi någon mer skräp här borta? Här verkar vara skräpfritt. Mitt jobb är avslutat. Och jag fick in lite pengar i alla fall. Vilken tur. Hörrni, det här har varit så himla galet kul. Och det är så roligt att det är så många som är inne också. Jag älskar det, det är så himla roligt. Men den här livestreamen är faktiskt slut för idag. Ni har varit så himla grymma. Och det har varit så himla roligt det här. Vi syns i en annan video. Hej då! Ha det bra nu!